Då ska vi se. I tabellen på sidan 172 kan man avläsa att P50 är 32 400 kronor och att den genomsnittliga månadslönen för samtliga anställda är 36 100. Förklara varför värdena skiljer sig åt. Och då är det så här då att P50 är lika med medianen. Alltså det värde som finns i mitten om alla löner sorteras i storleksordning. Från minsta lön till största lön. Och genomsnittlig lön, eller månadslön kan vi skriva. Är medelvärdet på alla löner. Så P50, det vill säga medianen, P50 är lika med 32 400 och medelvärdet var lika med 36 100. Oj, nu ska vi se. 36 100 kronor. Och det var kronor där också. Och då kan vi rita upp en tallinje där vi markerar medianlönen här. P50. Som var 32 400. Så det finns 50% av alla löner finns där och 50% av alla löner finns där. Och då är det så här, om medelvärdet ligger ovanför medianen så betyder det att de här olika lönerna inte är symmetriskt fördelade på samma sätt på vänster och på höger sida. Och då är det så att det finns fler och medelvärdet är 36 100 och medianen är 32 400, så finns det många löner här borta som är relativt höga där. Och det kan också vara att de här lönerna ligger här borta. Så vi har att vi skriver så här. Jag skriver att medianens värde är lägre än medelvärdet om mätpunkterna och i det här fallet så är det med månadslönen inte är symmetriskt fördelade kring medianen. I vårt fall kan de lägre lönerna vara förskjutna
mot P50, alltså medianen. Det är högre. Är förskjutna mot högsta lönen. Sådär. Eftersom det räcker ju inte med att alla löner kommer nära P50, utan vi bör ha en förskjutning av lönerna dit, och så sen har vi en förskjutning av lönerna dit också för att komma upp till det här värdet som då är medelvärdet. Vi kan skriva medellönen här. Sådär. Och det gör då att medelvärdet blir större än medianen. Detta gör att medellönen blir större än medianen. Och de här mätvärdena här som bör vara förskjutna ditåt, om de hade varit kring P50 och de lägsta lönerna som fanns hade varit kring P50, då hade ju medellönen och medianlönen varit lika stor. Så därför måste vi ha en skillnad på de här två. Men allting förskjuts en del åt höger här. Så att vi har många mätvärden till höger och många mätvärden till höger i det här lägre området då. För att ge medelvärdet och medellönen, det är summan av alla månadslöner dividerat med antalet personer som jobbar på det här företaget. Så det blir därför som det är.